Velkommen til hessa sendingina her vi færa fylgja flottningsnon av til fyrsta millene av dem 913 vildmillene til Sev som skulle flytast nian og setast opp i husheia. Og Jakob Sone Laursen, to erste nevndarformar i Sev. Hva vi sjånen til Sev fyrir vindårsko i fyrir? Ja, vi sjånen til Sev, ikkje berre fyrir vindårsko, men fyrir grønarårsko i sunn i heilt. Era få som ekva gröna og regna orsko innan nettet som mulig. Hvordan sørste du tøytningen av hese verskattlandet? Ja, jeg halte at her en øyla større tøytning for fyrir som land. Vi eier jo alle fyrir folk, eier jo alle hese vindmøllene. Og hese vindmøllene kommer at hava til avvirskan at vi får meira grønne orsko og vi får meira bøylig orsko. Så det er faktisk tvær tøytninger for jokken. Særlig at det at vi får grønn årsko, og at dette etter en god forretning for farge folk. Etter en stor uløve, kan man råkne vi at prøysene for å halte seg her som dere og for å dra opp eller nye, eller hvordan det verder vi tog? Ja, dette er en utrolig god hjelp til dere til fremtiden. Dette er en god hjelp, så la jeg se at vi kommer å klare kappas bedre. Ta i sig etter en god forretning, så er dette en god forretning, så er vi så måte at dette får løses for fjellet. Johanna Berge, to erste stjåre i Færøskip. Hvilken tøytning har hentet oppgaven for et flottningsfjellet som det kom? Vi talte etter en spennende oppgave og etter en stor avbjøring. Det kom skip, tve skip kom som C-skip ved C-flottningen. Og vi har også brukt akkurat kraner, og vi har brukt akkurat stakkarer, og vi har så ut via plås her av kajene. Og så nå er oppgaven at få at lotene nye i huset. Ja, ja som vi skjelte så var det kanskje ikke holdt så lykke til å få plås nettopp til disse store lotene som ligger av kajene. Nei, det har vært den største avbjørn, vil jeg sagt. Vi tar av gode folk i kranene og i stakkarene og eisende sjåfører. Og annars, man ser det som helt. Men det er en stor avbjørn, det finnes ikke nok av plass her i kajene. Ja. Det er ikke lov til å skulle ikke alle stedene helt, eller for oss ut ære stedene. Ja. Hvor så lenge tog her etter tid, så hadde jeg kunnet at lukke av søgjent i fjord rundt da, til vi til å komme her i dag og ta skan igjen? Nei, det er jo ikke kjøtt av lukke av alle. Altså, skipene til å komme, som man sier, det kommer tvärför när vi då uppköpas åt det och det är ju tidigt i mitt halvdagar 6-7 timmar att uppköpa alla låter och så har vi så funnit plats till det här kajen här. Så nu är det så kort där nere efter törven och vi tar finns en nejva skrafer när allt det här ska köras. Och det är så när vi löjv och bär brandsfärskap som ska få att vara plats och så är det väl kipa. Det är väl kort så först där vi har sett här upp. Ja, det är lagt en skra, nej skra för allt, som är alla värskattlarna, ja, så hemma fick jag vid. Ja, Håkon, nu färd jag första av bolen och nian, att det första millen är som 13. Så kan man så spela, hur är känslan nu? Jo, det är god känsla. Det är spännande att få att få det här att få monteringen att börja. Att det blir en stor fyrräkning arbete som görs i långa tog och nu så gör vi det i värsta köpa. Det blir äckligt spännande. Det här täcker han ju trutsar fyra eller ganska fem transporter per mindre så detta för att täcka sådana tog jag får den igen. Det här är för några mörker på Ynas Inter nu och en par månader på en montering för fram. Ja. Och tar vi det sett här upp så kvar ställs jag tar vi det inte flottar alla nian och så börjar man för en enda av. Nej, det är lite kajen här som har lagre av kajen och så vill det flottar som är så kvar som där vi har monterat i en och en. Flottning och kipa är löjver från politiet och samtkipan är näckvån gav och tänk och landsfärsk och Torsanna kommun och flottningsläver blir bägen till den där imiska flottningsna just så. Särskilt på tidbilar vi i alla sen. Det är längt, det är 50 meter så. Ja. Och så har vi varit här, finns ju lasta och så att komma ner en gång bojen. Nu är det inte kommit från bojen här än, men det här var man också lätt om. Det är ju inte så rymliga väl, det är allt. Allt är det första som det drillar ofta.
Det är den första flottningen. Men det är för att lagas. Nu vet jag att det här gör vi akkurat det här som vaknar går jag för. Men hur mycket, det tycker jag nu, vi har haft 4-5 flottningar hur mycket. Så det är en äckligt tillsammans. Serie flottningar är fyra stora ting. Det bröjaste är 5 meter diameter. Så är tornen i berget, det är 20 meter per styck, det är 2 stycker. Och så är det hött och kaper och sånt, det är allt om 5 meter diameter. Annars är det rest så är det små, så är det binchen bara som vi kallar det, vanliga flottning. Ja, Karl, hur ska du lösa tid från politiken om en sån uppgave som helst? Ja, vi tvivlade att det inte är vi att hitta ett kapp krustar skulle jobba med fisk. Och så sitter jag fyra postar i öppna stånden så vi får spela färsklar där du vill. Så flottningaren har inte gjort ett riktigt jobb. Så nu är flottningaren den första kommande jobb med 2 rundkörningar och här har inte trubblagare vid det? Nej. Det visste jag vid det om inte jag nämnt. Och jag hade folk att försvara sig för att det skulle avtala av flottningen skulle nyan. Ja, nu kör vi så. Det är också folk till att brinna sig tolv nu bara. Ja, som skiljer län och så är det 4 flottningar per mil och till 13 mil. Så det ska gangas vid 4, så det är nog så näkvärd. Ja, nu är det inte tillsammans. Men alltså, slå inte igång, slå igång nu, så gångt det fort. The erection of Husay Wind Park is Siv's dedication to wind power. Because it's no small task to deploy this many wind turbines to a power grid this small. Det är så att 13 vindmöller innan nätet jag ser. Det är inte helt enkelt. Nej, och det är inte. Med landa kan man spela själv men hur kan man nöta man inte kunde för någon annan igen. Och det är tackne som ändes och står och loppon och heter nåt tackne tja vad där en kan. Och men här fram till vi kommer vi så står här vi så står en part av vinter nu av nätet att vi måste vända andra ting gäst och det man inte ser är stannar värre och ta människa upp kan det gör spännande hon för så affär fram för att hur jag är så affär raxter och 2 år. The wind has a mind of its own and this is exactly why this challenge is daunting. The technical team's task is clear. Tir av hoa tamt den dåste var vind. Det är det största som vi strujas vid. Men nu är det få att installera det och så att det är bara viktigt att få löst att det är tekniska stoplägen som kommer att vinden är så otroligt avstör och han är så härlig. Och ta att allt den härligheten som kör från vinden om hon plattar sig det enhet. Det är det vi skulle ta med. Det är ju vindmöllerna som jag bryr. Det är ju lättare nämnt att sätta det här upp och få det här rycka. Men det är det att den effekten som kommer från dem, hon ska inte kunna avrycka nätet. Nej, det är utfordringen. Alltså, vi har nu haft röntgen nässa, ja, men det rycka väl. Och vi har gott samstånd med en gång. Det har gott folk att sätta. Så det är ju inte ens upplägg. Och det här kör nu de nästa 6 veckorna. Men så färdigt att knyta det i nätet, vi byter en stor kopplingsstöd på en till en panjajavän som vi har fått vid ett möjligt tökne som vi skulle bruka till att få orskna från vindmiddeln innan nät. Så jag säger att inte mest att vi också får blinka och det är det som är så upplevs. Den kopplingsstöden, det är hon som är liksom hjärsta och ser så stora tätsen framme till att det är tökne som ligger helt framme i kanten. Ja, just så. Och vi tar allt det här, de tack som känner transformer och hastighetsanlägg och kablar allt det här till ett käft och vi är helt förgörelsen. Nu bygger det här kapelstöjerna. Men det som är nytt och det som man inte kan förut tjäma är det här det som kallas stabiliseringsparstren. Och det här förhandlar vi i akkurat nu i ett franksfeda som är saft och enakon och ära vad det är om att få ut sig så att vi får this crane lifts 500 tons. But as soon as the wind speed rises above 10 meters per second, it's in trouble. The Faroese weather can delay construction. But both Anacon and the Faroese project manager have hands-on experience.
Tegnelsen, du er prosjektleier for alle vindmøllene som ser vi sett opp. Er det en stor dag, ikke det? Ja, det er helt sikkert. Og til rett, ja, jeg var innblandet i Værskattland i Nesøyøsene. Ikke det er Vestas vindmøller som blir sett der oppe i 2006, men det er 25 som stander ut nå. Og nå kommer så 13-30 oppe, og jeg er en stor dag for meg, men ikke minst vi ser, og jeg vil si alt for folk. Hvor er det? Ja, men dette kommer av flit og betydelig fra oljene, kan man si, til dyr oljene. Heser 30 vindmøller kommer fremløya ca. 40 gigawattimer. Og det mesker en spæring av, vi har råknet ca. 40 millioner kroner om året for skjev. Da det fremløya fullt, så det er rett og slett penger. Men tar pengene, kommer det ikke kontant til å gå? Det kommer da i ta måned at prisen ganske ikke vil hakke over service til nærmeste fremtøyene, eller i nærmeste fremtøy. Men det som gjør noen minne avhengig av olje, som faktisk det større endamål i oljes nere i snø. Omfram til det grønne perspektivet, ja. Og til det grønne perspektivet, til vindmøller har jo vært en parstig av diskusjonen om seg. Det sier seg en nekve i årene, og nå kommer det ordentlig ferie av vindmøllerproduksjonen og kjøsje. Hvordan lengt ferie ditt etter til grønne leiene? Ja, som man kan säga, hvis vi börjar vid att SEV nu har ett frambrott av det gröna eller sälja av vindorskotöckna, så är det sälja töckna som är brottet som står här, som ger det möjligt att vi kan installera sådana här vindorskor. Och jag vill säga att målet nu, det stort siktiga målet som var 2020, vi ska loppa 45% av varandra i årskor, det är bara en parstre av löjene. Vi skulle ju ganska långre än det här ösene. Og jeg visste jo at innenfor nøkker og ære, så det skal ikke være ære til alle, men så kunne vi komme måneder langere opp på Østnøya tog. Men vi skal alltid minnes til at vi om somrene, hvis vi baserer akkurat årsko på vatten og vind, så her er somrene hver dag først gjør vatten og vinter, så vi må også heve oljene til taks.